Jag jobbar för Stora Enso för att det är en ledare inom hållbart skogsbruk. Det är ett jobb med ett stort ansvar samtidigt som man får bedriva ett ledarskap tillsammans med sina medarbetare. Kommer man in i maskin och har 8 timmar, de timmarna går fort, för det går fort när man har kul. Jag började jobba på Stora Enso för 1 år sedan. Ja, men jag tycker om det, just det här med att vara i skogen och kunna gå ut och äta sin mat till exempel och röra på sig. Personligen så tycker jag om att jobba i skogen eftersom det är så lugnt och man kommer ju så nära naturen som möjligt och det är där jag trivs bäst. Vi gör ju så många saker liksom. Det är inte bara att sitta i maskin. Det är ju mycket med planering, miljövård, service på maskiner. När jag kör så tar jag väl så här överblick och så ser jag direkt vilka träd som ska bort och vilka som ska stå kvar och att det blir bra kvalitet på skogen. En ansvarsfull avverkning är att vi bevarar och värnar om både biologiska, ekonomiska men också sociala värdena i skogen. De tänker mycket på säkerhet runt maskiner och till och från jobbet. Säkerhetstänk är överlag väldigt högt på Stora Enso, vilket är viktigt såklart. Och sen så byter de ju ut maskinerna nästan vart 5:e år. Så det är ju ny teknik, så det senaste finns ju med. Ja, det är ju ett bra samarbete. Alla jobbar åt samma håll. Bra arbetskamrater. Det är aldrig tråkigt. Även om man inte kör samma lag så har man ju bra kontakt med grupperna runt omkring en också. Eftersom vi kan ju ibland få hoppa in och hjälpas åt. Ett tajt gäng, många skratt, men när det behövs att vara seriös så kan det vara det också. För mig är det viktigt med en trygg arbetsgivare, både för att skapa långsiktighet men även för att det finns möjligheter att utvecklas inom företaget. Det är ett stort företag med många olika funktioner, vilket gör det möjligt att få prova på olika saker. Det blir en vardag när man har kommit in i det. Man har ett skogstänk, eller vad ska man säga. Det blir ett med skogen. Ja, men det är kul att vara i naturen. Man får ju alltid se massa djur till exempel. Det kan ju komma älgar som kommer väldigt nära maskinerna. Det är ju himla kul att få se dem så nära. Bra företag, bra kollegor, bra jobbchanser, karriär även till och med om man vill göra det. Ja, trevlig arbetsmiljö helt enkelt. En trygg arbetsplats och så kan man ha ett bra samarbete. Det är det som är bra med Stora Enso, tycker jag. Jag trivs jättebra.